hjärta till ditt hjärta kan du ta emot drömmen om något nytt tillsammans och för var och en. Från ditt hjärta till mitt hjärta, glädje och passion. Ingenting är omöjligt i hjärtats television. Hej, varmt välkomna till Life TV. Nu ska vi göra ett sånt här helt underbart program som vi har lovat med Ken Lavendel. Vi ska göra många program med Ken Lavendel. Om våra energier och attraktionslagen och sådär. Och idag ska det handla speciellt om attraktionslagen. Jag ska börja med att hälsa dig varmt välkommen, Ken, till Life TV. Tack så mycket. Det är jätteroligt att ha dig här. Ja, kul att vara här också. Jag blir verkligen sådär, det är liksom pirra lite. Ja, det är gött. Nej, men sådär, den här goa, det är en god känsla att ha dig med. Det, tack så. Det är nog mycket du, din energi också, tror jag. Den är härlig. Så. Och du brinner ju mycket för det här med attraktionslagen. Men för alla som inte då vet riktigt vem Ken Lavendel är. Vad kan man säga att du gör? Jag vet att du kallar ju dig för Life Quality Consultant. Mm. Lite internationellt sådär. Mm. Ja, ungefär som Life TV. Just det. Jag har inte tänkt på det. Ja. Ja, alltså vad jag gör. Jag håller föreläsningar just om attraktionslagen bland annat. Håller kurser i rörelsemeditation. Och sedan så har jag klienter som jag behandlar eller balanserar, som jag säger, kroppens energisystem. Så det är väl stora drag. Sen skriver jag ju böcker och målar. Och, ja, jag har inga fritidsproblem för det, utan det det är fullt upp då, så att säga. Mm. Det är vad jag håller på med just nu då. Jag har ju hållit på inom alternativ medicin, kan man säga, sedan mitten på 70-talet då. Så det är ju, my god, det är 40 år nu va. Så börjar då som utbildningar då, som massör först då, som de flesta börjar med. Sedan blir jag fysioterapeut eller sjukgymnast då. Fortsatte utbildningen till naprapat och höll på med det en hel del år. Och kom in på klassisk kinesiologi då, eller applied kinesiology som det heter, alltså tillämpad kinesiologi. Och höll på med det ett antal år. Och sedan så i mitten på 80-talet, kan man säga, 86-87 närmare bestämt, så börja arbeta fram en egen teknik då för behandlingar och så. Och vad blir det nu, slutet på 90-talet då, så arbetar jag fram den här rörelsemeditationen då, som vi ska prata om i ett annat program sen. Mm. Chanditi. Chanditi Basic där, ja. Mm. Exakt. Så det är väl lite vad jag har och bakom mig och har väl cirka, det låter väldigt mycket, alltså cirka 100 000 behandlingar och konsultationer bakom mig. Så att, men jag känner att jag lär mig något nytt varje dag ändå, märkligt nog. Så att, men det är väl min bakgrund då, kan man säga. Mm. Mm. Ja, men det är härligt att ha lite grann, man vet vilket fält du rör dig i, så att säga. Mm. Mm. Men idag ska vi prata om attraktionslagen. Jamen. Och det är ju många som är nyfikna på det här. En del har bara nyss hört talas om det, en del har hållit på med det länge och sådär. Mm. Kan du börja och berätta lite grann, vad är attraktionslagen egentligen? Ja, för att kunna förklara vad attraktionslagen är, så måste man liksom se en bild av eller tänka sig att allting som existerar är vibrationer då. Och de här vibrationerna har då, beroende på vad det är för någonting, jag menar, det vi sitter på vibrerar, vår kropp vibrerar och våra tankar vibrerar. Och det är alltså olika frekvenser då. Och attraktionslagen är helt enkelt det att det du tänker på drar du till dig.
Tänker du på någonting som du vill ha, så drar du till det. Tänker du på någonting som du inte vill ha, så drar du till det också. Så det finns alltså, man brukar säga, i universums lag så finns inte inte. Utan allting är vad du fokuserar på. Det är i väldigt kort vad attraktionslagen handlar om. Mm. Och om man bara lyssnar rakt på vad du säger nu då, så är det precis oj. Mm. Om jag tänker tanken, tänk om jag ramlar. Mm. Och så är jag livrädd för att göra det. Men det behöver ju inte vara så att man ramlar bara för man tänker det. Nej, ofta är det ju så att om man får en, ska jag säga, negativ tanke då, så manifesteras i regel inte den med en gång. Utan den behöver upprepas för att det ska manifesteras. Och det behöver ju inte vara, om du tänker på att du är rädd för att ramla, så är det inte säkert att du ramlar. Men den rädslan eller den vibrationen som du har när du tänker på det, just den frekvensen då, kan ju då manifesteras på ett annat sätt. Så att du liksom råkar ut för någonting ändå som ligger i samma vibrationsområde. Mm. Det är lite som det där när man har en sån här dag där man slår i tån först på dagen. Mm. Ungefär va? Så händer det någonting annat och så fastnar man i ett handtag. Eller, då är man inne i en negativ vibrationsspiral, eller vad skulle man kunna säga? Ja, man brukar säga så här. Det finns, vi har ju ett talesätt på svenska att en olycka kommer sällan ensam. Och det ligger just i linje med det här som du säger, att om någonting inträffar så har du redan skapat den här vibrationen. Och då är det lätt att fortsätta att skapa den igen. Mm. När du redan har den. Va? Mm. Så det är... Ja. Och då är det samma grej naturligtvis med det positiva då? Exakt. Och är det egentligen dit vi vill? Är det så? Att man ska tänka de här goda sakerna och så dra dem till oss? Nu kommer ju det här liksom... reaktionerna, kan jag tänka mig, att ja, tänk positivt så blir allting bra ungefär. Och alltså, säger man till någon som är i depression eller liksom är överväldigad av sorg, alltså, skulle man säga till den personen tänk positivt, då tänker de alltså att det stickar sig. Jag vill inte ha med det att göra. Det är ju inte det som kanske är lösningen just då, men det här med att tänka positivt beror på var du befinner dig någonstans på den känslomässiga skalan då. Mm. Så att om du är inne i någonting väldigt, väldigt gravt så att säga, som du mår väldigt dåligt av någonting, så får du ju börja där du är och ändra frekvensen då. Och då gör du så att du letar efter någonting som du mår bra utav. Och jag brukar rekommendera då att om man inte kan hitta den här goa känslan, att man börjar och funderar på vad är det jag har för någonting som jag är tacksam över? Vad är det jag uppskattar för någonting? Och då kan man börja med väldigt basala saker. Du kan börja med att du har någonstans och du har någonstans där du bor. Liksom det är varmt kanske. Du kanske har en säng, det är gott och sådär. Du har kläder kanske som skyddar dig mot kylan. Du har mat för dagen. Det här låter ju som, ja men det är ju självklart. Ja, om du tänker att det är självklart så är det där för dig. Men tänk på hur många människor runt om i världen som inte kan äta sig mätta. Och då, okej, jag kan äta mig mätt. Alltså, och då kan du aktivera den känslan av att du uppskattar att... Alltså sådana små saker som vi tycker då. Mm. För många är det jättestort att kunna äta sig mätt. Ja. Så det har att göra med attityden till saker och ting. Då. Mm. Men börja smått med små... Och sen höjer du ribban vartefter. Mm. Så det ultimata är då, som du säger nu, det är att... gå i den här goda känslan så mycket som möjligt. Oavsett vad det behöver inte ha med det eller det eller det att göra. Men att befinna sig i den här goda känslan. Mm. Så drar jag till mig situationer och människor och sånt som är...
Ja. I samma vibration, eller? Exakt. Om jag säger så här att om du tänker en sån tanke, och eftersom varje tanke man tänker är en vibration, och då uppstår det alltså beroende på vad det är för tankefrekvens. Va? Alltså om du är en tanke fylld av ilska, rädsla, oro, då har du det runt omkring dig. Och det är ungefär som du skickar ut någonting i atmosfären. Och det du skickar ut, det kommer tillbaka till dig. Så att om vi tar det motsatta då, motsatta förhållandet, att du tänker eller har en god känsla i kroppen, en positiv, härlig känsla, då skickar du ut det utan att du tänker på det. Och då drar du det till dig också. Det är därför som när man är i flödet, som man säger, att ja, men allting är ju liksom wow. Ja. Det funkar väl liksom. Det är liksom allting är bara så här jättehärligt. Ja. Och det är det att man är inne i det, så att säga. Va? Mm. Och det föds ju, den ena tanken föder ju nästa tanke. Alltså. Mm. Så att det är ju någon som har suttit och räknat ut hur många tankar vi tänker då. 65 000 på ett dygn. Jag vet inte hur de har räknat ut. Nej, inte jag heller. Nej, men de påstår det i alla fall. Och de flesta, skulle jag vilja påstå, tänker samma typ av tanke. Ja. Och alltså då återskapar man den gamla tanken igen. Och är det så att den här tanken har lite nedbrytande frekvens då, som kanske gör en ledsen eller så, va? Ja, då byggs det där på. Mm. Så att då kan man ju då fråga sig, jaha, så man ska alltid gå omkring i ett rosenrött skimmer och liksom må bra. Ja, man ska i alla fall sträva efter, tycker jag, att göra det. Men det finns ingen som kan göra det 24 timmar om dygnet eller ja, i det vaket tillstånd. Då. Mm. Därför att en av anledningarna till att vi är här, det är att uppleva kontraster och utvecklas. Och vi utvecklas inte om vi bara liksom har den här goa känslan hela tiden. Va? Utan vi behöver erfarenheter för att kunna gå vidare. Och om du inte har varit ledsen, om du inte har varit fylld av sorg, om du inte har varit förbannad, om du inte har haft aggression i kroppen, då vet du ju inte hur det känns. Mm. Och då har du alltså ingen, så att säga, erfarenhet av detta då. Och då utvecklas du inte. Nej. Utan utveckling, enligt mitt sätt att se det, är att du har de här kontrasterna. Mm. Ja, du pratar om det här med kontraster, att det är viktigt i livet. Och det tror jag nog de flesta är med på. Du pratar också om tacksamhet. Mm. Ska man också tacka då för när det kommer såna här tuffa saker i livet? För att det händer? Var tacksam för att jag växer av det? Eller hur ser du på det? Ja, när man är precis inne i det, då är det svårt att tacka för det. För då är det så uppfylld av kanske en sorg eller en depression, vad det är eller någonting, va? Eller en smärta, om den är fysisk eller känslomässig smärta. Så då är det svårt att tacka för det. Men när man har kommit i någorlunda balans igen, för allting går ju i vågor, va? Då kan man tacka för att man haft den erfarenheten. Mm. Och gör man det, då släpper du den negativa vibrationen som är kopplad till det. Det får inte greppet om det igen då. Mm. Så. Och jag brukar säga så här, du sa förut där, alltså om man ramlar exempelvis. Om man nu går på en trottoar och snubblar och skadar knät exempelvis. Ja, hur kan man tänka då? Jo, okej, vilken tur att jag inte ramlade på gatan och blev påkörd. Alltså det finns hela tiden, kan man bygga upp olika scenarier. Att det kunde ha varit värre. Jag är tacksam för att det inte var värre. Ja. Eller sådär brukar jag faktiskt tänka ofta när det händer någonting som jag tyckte, så där skulle det inte bli. Mm. Jag minns när jag fyllde 50 så skulle vi ut till Styrsö, var det tror jag. Och så hade vi bestämt att åka med en speciell färja, en båt. Och min bil krånglade som bara den. Så vi hann inte med den färjan. Fick bli nästa. Och så tänkte jag så här, undra varför det hände.
Och då visade det sig att det kom en hel gäng som skulle överraska mig. Och de hade åkt med den här båten innan. Mm. Så att hade jag kommit med den så hade de inte gjort den här surprisen. Mm. Så det, ibland tror jag att nästan livet går in och grejer lite. Kan du hålla med om det? Ja, absolut, absolut. Ja. Absolut. Jo. Men en sak som många funderar på vet jag när det här, du pratade om att kommer man in i det här goa flödet, den här fina energin, så är det lättare att dra till sig mer sådana saker. Då, ja. Personer och händelser och allting. Och något som många funderar över, vet jag och jag med, det är ju det här, varför är man då rik, redan har mycket pengar och är rik så att säga, så är det lätt att kanske bli ännu rikare. Mm. Men den fattigare blir fattigare. Mm. Och det har du tankar om, vet jag. Ja, det är attraktionslagen igen då. Om vi tar det här med ekonomi, så om vi tänker så här, vi tar dem som vi kallar för fattiga då. Så hur tänker de som är fattiga? De vill ha mer pengar. Okej? Okay? Och då tänker de på att de inte har pengar, att de inte har tillräckligt. Och om jag hade mer pengar då skulle det ordnas och då skulle det ordnas och så vidare. Man tänker alltså på sin bristsituation, att man inte har tillräckligt. Och när man tänker på det sättet, då är det här med vibrationerna och frekvenserna igen. Då är det en del frustration i den här känslan att jag har inte tillräckligt med pengar. Jag vill ha mera pengar. Va? Och lägger man in då den här frekvensen i, så att säga, i sin önskan, då funkar det inte. Och skulle det fungera så blir det väldigt kortlivad rikedom. Som den här uteliggaren i London som vann på, eller som snodde sin kompis som låg i en gränd då. Och det var någon lottorad eller någonting sånt där, va. Och de var 27 miljoner eller vad det var. Och inom loppet av ett år så var ju alla pengarna borta och så vidare. Men jag är säker på att den här uteliggaren, hans dröm var nog att bli rik och så vidare. Men hade då kanske fel vibbar. Dels att han stal den här kupongen från den andra uteliggaren då och så vidare. Och han hittades i en gränd, fortfarande uteliggare då, hur det nu gick till, med en flaska whisky i handen och han var död då. Mm. Så att det liksom, det har att göra med fokuset där. Så är du fattig så måste du först tänka dig en god känsla och sen tänka dig hur känns det när jag är rik? Mm. Hur känns det då? Jo, det är en kanongod känsla, va? Liksom, jag har överflöda pengar, jag behöver inte bry mig, utan du bara går in på den här positiva känslan då. Okej? Mm. Varför kan en som är rik, där har vi ju, inom Sverige har vi finansmän, det var en man i det här exemplet jag tänker på, som var god för 300-400 miljoner, förlorade allting, så. Mm. Inom loppet av ett par, tre år så hade den här personen 300-400 miljoner igen. Mm. Hur är det möjligt? Jo, har man haft så mycket pengar, då är det mycket lättare att tänka sig att ha det igen. Mm. För då har du det, då har du haft den känslan hur det kändes att ha de pengarna. Mm. Så då, alltså, för mig är det så att allting handlar om känslan. Mm. Och, men när det gäller ekonomi skulle jag vilja komma in lite grann där att, för ofta när jag håller föreläsningar då, så är högsta önskan från många, det är ju alltså ha mer pengar. Mm. Och då frågar jag, varför vill du ha mer pengar? Och då säger de, jo men alltså då skulle jag kunna resa, eller jag skulle kunna köpa ett hus eller en bil. Varför vill du göra det? Jo, därför att jag, ja. Och så vidare. Så hela tiden, varför? Alltid kommer vi i slutändan fram till att det är en trygghetskänsla man är ute efter. Mm. Istället för att prata om pengar då, eller ekonomi,
så pratar vi då om trygghet. Så då brukar jag fråga, så det är egentligen den trygghetskänslan du är ute efter, så pengarna är liksom en bisak i sammanhanget? Ja, just det. Funderar, ja, det stämmer nog. Och då säger jag så här, är det inte bättre då att du fokuserar på trygghetskänslan istället för pengarna? För alltså, det är ofta attityden till pengarna avgörande hur du mår. Och återigen då, har jag inte tillräckligt frustrerad över det, va? Jag tänker så många, ni som tittar har säkert också läst The Secret, hemligheten och sådär. Och jag ska säga så att jag inte tappar tråden här, vad tänkte jag på? Nej, det tappar jag tråden. Ja, men jag kan fylla in The Secret, det är ju en bra film, men de håller ju borta The Secret. Alltså, de talar inte om hemligheten egentligen. Nej. Ska vi prata om det? Det kan vi väl göra, tycker jag. Det får jag många på mig här. Men kanske var därför jag tappade det. Ja, jag hade en grej, så därför att man pratar om att man ska tänka sig att man har de här pengarna och liksom se en check komma på posten och sådär. Och det funkar ju för vissa, men inte för andra. Och vad man glömmer, det tycker jag då, det är just det med känslan igen. Så alltså The Secret, det kommer ju ifrån kvinnan som gjorde The Secret var ju en kursdeltagare till Abraham Hicks. Och så de var ju med i första delen av Abraham Hicks. Abraham Hicks är de som ligger bakom då begreppet attraktionslagen. Sedan då så tog man bort Abraham Hicks i nästa, ja, för bolaget ville det och så. Så att det var lite, ja, kontroversiellt sådär. Men återigen, känslan om man tagit bort. Och sen tog man även, anledningen man tog bort Abraham Hicks, det är väl det att det var kanske bolaget trodde, som skulle producera den här filmen, och trodde att allmänheten inte var redo för att man pratar om, ja, Abraham Hicks igen då, om andra sidan. Att vi består av en synlig del. Vi också består vi av en osynlig del. Och den här synliga delen, det är den fysiska kroppen då. Och den osynliga delen, det kallar jag för den obegränsade delen av oss då. Som då finns där hela tiden. Som enligt mig vi ska försöka få kontakt med så mycket som möjligt. Där kan man ju gå in ännu djupare och, vad det gäller det som inte är synligt för ögat. Och, Abraham Hicks kallar det för the vortex, vilket då kan översättas med spiral eller virvel då. Som jag ser, man kan alltså, när man fokuserar på människor, så kan man då fokusera på det vi har lärt oss, det är den fysiska kroppen då. Och den vibrerar ju då i en viss hastighet och har en viss frekvens. Sedan kan man ju då ändra fokuset, det kan man lära sig att ändra fokus, så man ser energier. Så kan man ändra fokus ytterligare så att man till slut ser en energienhet som är en vibrerande massa då. Och det är då i spiralform. Så att den här spiralformen egentligen är det vi består av då, den här obegränsade delen då. Och kan man säga då så att säga att när vi pratar om attraktionslagen här, att det är den här energin som vi kan ändra hela tiden då, så att den blir en god mottagare, om man säger. Kan man säga, ja, så? Just det. Alltså, den här obegränsade delen av det, eller osynliga delen av det, eller ditt inre jag, det finns ju massor med namn för det här då, är ju det som du har kontakt med egentligen, om du vill. Så det är den bästa guiden du kan ha. Jag har ju träffat människor som har 150 guider och jag tänker, ja, men oj då, så många, hur ska man kunna lyssna på alla de här då? Men det finns en guide som
jag anser är den bästa för dig, och det är din känsla. Och det är då den här inre delen av dig talar om för dig när någonting är fel. När du är inne på fel väg. Och den, följer vi den, då hamnar vi oftast rätt. Va? Mm. Så att det är oerhört viktigt att vi etablerar en kontakt med oss själva. Och, eller, ja, med vår inre del, om vi ska säga det, eller osynliga delen av oss. Mm. Mm. För nu vet jag vad jag tänkte på ihop med hemligheten eller The Secret och så vidare. För vi pratar om tankar, och det säger du också. Att det du tänker, så blir det. Du hör att jag lyssnar på dina band. Ja, just det. Det du tänker, så blir det. Och det är en ganska bra att ha med sig. Men samtidigt så är det ju inte så enkelt, för att bara tänka och vara ganska tom i övrigt räcker ju inte riktigt, om jag har förstått det rätt. Utan tanken ihop med den här härliga känslan, det är då du så att säga är mottagare. Kan det vara rätt beskrivet? Ja, det är helt perfekt. Alltså, en tanke utan kopplat till en känsla är inte värd någonting. Nej. Ingenting. Man kan alltså rabbla upp en massa ord. Ord är ingenting. Men lägger du känslan i orden, i meningarna, då skapar du någonting. Då manifesteras det. Och om du har en önskan exempelvis, vad det än är för någonting, så manifesteras det, om känslan är med, så manifesteras det i ditt inre jag, eller den obegränsade delen av dig. Och det finns där, så att säga, ungefär som man pratar om en energidepå, så finns alla dina önskningar där. Va? Och för att de ska kunna förverkligas, så måste du ligga i fas med dig själv. Du måste ligga i rätt frekvens med dig själv för att de ska kunna förverkligas. Och återigen, om du tar det här med ekonomin, för att det ska komma till dig, pengar ska komma till dig, då måste du ligga i fas med det. Och då får du inte vara kopplad med rädsla, oro, frustration eller ångest till det. Utan du måste liksom vara förutsättningslös med en bra känsla. Jag känner också igen det där just med känslan. När man har jobbat mycket med det själv, så blir det som en bra kompass. Liksom, att man känner på något sätt när man är på rätt väg. Mm. Och så känner man också när man håller på att halka av banan. Att, nej, nu är jag väldigt grinig och nu är jag, nu är jag motståndare igen. Liksom, va? Så att det, är känslan god, så kan man säga att då är jag på rätt väg. Absolut. Känslan är, för mig är det så att känslan är allting då. Och ju mer man övar på det här, att skapa den här goda känslan, ju lättare är det. Det som förut, eller för vissa kanske kan ta, när de börjar med det här, det kan ta kanske ett par veckor innan de hittar den här, vet, den här CD-en och spelar in som du pratar om och lyssnar på. Och de liksom hänger upp sig på det, att de inte kan hitta en god känsla. Men det kommer vartefter. Va? Och när man då har aktiverat den en gång, då är det lättare igen och igen och igen. Va? Till slut så tar det bara några sekunder. Precis, det märker jag. För jag lyssnar ju på, den heter Medvetet skapande, din CD. Som jag tycker är jättebra. Jag har en sån där minne som jag väldigt lätt plockar fram. Och när jag gör det och lyssnar på din skiva där, så går det precis som du säger väldigt fort nu. Tjong, så är jag där direkt i den här, det känns skönt. Och det är väldigt bra att ha dem där, så man kan hänga upp det på, så att säga, va? För då hittar man dit. Och det spelar ju ingen roll om jag tänker på att just vid det tillfället var det så bra. Om det är det jag tänker på, eller om jag tänker på ett annat tillfälle som hände för 5 år sedan. Bara det är den här goda känslan, eller hur? Och sen nästa steg är ju då att du behöver inte ens tänka på en händelse eller någonting, utan du bara tänker på en god känsla, så aktiveras den när det blir mer och mer. För då hittar man den direkt, ja, bara sådär liksom. Jag är nog nästan där, utan de griniga dagarna då som vi alla har ibland. Så. Jag skulle vilja ta ett exempel där, så att många kanske inte hänger med riktigt i det här resonemanget. Många vill ju ha lite bilder och sådär. Men ett exempel som jag skriver om i boken Betraktaren där, det är att
man kan tänka sig att sina tankar, vad man fokuserar på, det är ungefär som du ställer in en radiokanal. Mm. Typ som live radio eller något sånt där, va? Precis. Ja. Mm. Och hon säger nu, det är ju väldigt positiva program i live radio här. Och så här. Men sen så kanske du skriver lite grann på ratten och kommer in på nyheter och så kanske, eller oftast, är väldigt nedbrytande då, energimässigt. Och då kommer du in i en annan vibration. Och så är det med vårt dagliga tänkande. Alltså när vi är inne i den här uppbyggande, som vi kallar för positiva eller uppbyggande frekvenserna då. Då går det av sig självt. Men så händer det någonting. Någon säger någonting kanske. Och det är ungefär, då börjar man tänka på ett annat sätt. Och då är det ungefär som du vrider ratten. Mm. Och det är så att du kan, och det har att göra med det här som jag sa, att det finns inget i universum. Det är hela tiden svarar universum på vad du fokuserar på. Och det har att göra med den här, tänk den här ratten på radio. Mm. Skruva på den. Mm. Precis. Mm. Väldigt bra exempel. Ja, det är det. För att det är ju så det är. Och det är ju frekvenser på radion. Jajamän. 103,1 ska man ha inne. Ja, så det är. Okej. Okay. På live radio. Ja. Vi pratar ofta om det också i radio. Ni som har lyssnat på oss vet ju detta. Jättekul att prata om. Och jag tänkte på, vi har ju också en grupp som heter Drömskaparna. Via live radio. Om du är nyfiken att vara med och hjälpas åt med attraktionslagen i våra liv och sådär. För man behöver ju bli påmind hela tiden. Så där. Det här var en liten början kan vi säga på attraktionslagen med Ken Lavendel. Och som vi inser nu så kommer det att bli fler program om detta. Så att häng kvar så på live tv och kolla vidare så kommer det ännu fler program om attraktionslagen. Ha det så gott. Ses vi nästa gång. Hej då. Hej. Från mitt hjärta till ditt hjärta kan du ta